Israel-Palestina-konflikten. 1947 antar Förenta Nationerna en Dennisplan. Efter detta utropar sig Israel till en egen stat. Ett år efter utropandet av Israel som en självständig stat invaderar alla arabländer Israel. Israel vinner det arabisk-israeliska kriget som blir ett faktum efter att arabländerna invaderat Israel och blir accepterade i FN som medlem 1949. Israel vinner kriget som nämndes på förra bilden. Detta leder till att människor i arabländerna flyr till grannländerna. Judar som flytt ut i arabvärlden flyttar nu tillbaka till Israel. Egypten mobiliserar sina trupper vid Sinai-floden och hotar med att utplåna Israel. Israel svarar med att inleda sexdagarskriget mot Egypten. Israel slår till mot Egypten genom att slå ut dess flygfält. Detta är syfte att slå ut Egyptens förmåga att använda flyg i kriget. Jordanien och Syrien förklarar Israel krig. Israel vinner kriget. Egypten tappar Gaza och Sinai-halvön till Israel. Syrien tappar Golanhöjderna till Israel och Jordanien tappar Västbanken till Israel. Egypten och Syrien försöker 1973 att återta mark från Israel i ett krig. Det egyptiska och syriska försöket misslyckas och Israel lyckas bibehålla sitt territorium i konflikten. Israel lämnar tillbaka Sinai-halvön till Egypten, dock efter påtryckningar från USA som bidrar till att parterna sluter fred med varandra. I Libanon etableras en rörelse som heter PLO. PLO erkänner inte Israels rätt att existera. PLO utses till fiende av Israel då PLO utför terrordåd mot Israel. Och 1982 anser Israel att PLO är ett så stort hot att man går in i Libanon med militära trupper för att stoppa PLO. Första intifadan inträffar med uppror mot den israeliska ockupationen. Osloavtalen slöts 1993 bland annat som en följd av den första intifadan. Osloavtalen innebär att PLO erkänner Israels rätt att existera och får i utbyte mot det rätten att bilda en palestinsk myndighet på Västbanken och i Gaza. Den 28 september 2000 inleds det andra upproret mot Israels ockupation. Denna kallas för Al-Aqsa-intifadan. Operation Gjutet bly inleds den 27 december 2008 med att Gaza anfalls med flyg från Israel. 3 januari 2009 går Israel in med marktrupper i Gaza. Det är starkt omtvistat varför operation Gjutet bly inleds. Israel menar att det var för att stopp på Hamas raketbeskjutning, medan Goldstone-rapporten visade att det var för att bestraffa Gazas befolkning. Här ser vi en tidslinje över Israel-Palestina-konflikten.